Hej allesammans! I den här filmen tänkte jag visa er hur man börjar med gäddfiske. Vattnet är just nu ganska optimalt för gäddfiske. Det är i början på sommaren, juni, så det är inte jättevarmt än. Och gäddarna brukar vara ganska pigga då fortfarande. Så jag tänkte att vi ska gå igenom lite utrustning, lite metoder, vart man ska fiska och så. För att få ett så bra gäddfiske som möjligt. När jag fiskar gädda brukar jag använda mig av ett klassiskt spinnspö. Som inte är allt för lätt, men ändå ska ha någon robusthet i sig. Jag brukar använda mig av flätlina, vilket är en lite stummare lina som oftast fungerar väldigt bra, man känner huggen bra. Och sen en klassisk rulle, det är inte jättenoga vilken den är, men inte för lätt som sagt. Och sist här så har jag en ståltafs längst ut som är fast hakad, och sen så längst ut här har jag ett beteslås där jag fäster betena i. Och ståltafsen har man för att gäddorna inte ska bita av linan när man fiskar. Det finns egentligen flera olika typer av bete när man fiskar gädda. Och de här större, de brukar ju många fiska med nu för tiden, ser man. Men ska man bara komma igång och få fisk så tycker jag att de mindre är bättre. För då utesluter man inga storlekar på fisk. Jag brukar hålla mig till de här mindre om jag bara ska börja med att komma igång och ha lite kul. Vi har ju något som kallas skeddrag. Som egentligen bara är en sked som man slänger ut. Som simmar i vattnet och har ett slags fiskliknande beteende som glittrar och så. De här är väldigt bra för att de är enkla att kasta. De är väldigt lätta att kontrollera i vinden. Men så kanske de inte ser så roliga ut. Men det här är ett bra bete som jag brukar köra med väldigt ofta. Ett annat bete, det är så kallade wobblers. Och det här är ju då... De här är ju väldigt identiska med fiskarna egentligen. De är väldigt lika en fisk liksom i formen. Och de här har en sked som ni ser. Och den här skeden liksom trycker ner, skapar ett slags tryck mot vattnet som gör att den wobblar och går ner till ett visst djup. Och det coola med de här är att det finns massa olika wobblers som man kan fiska på olika djup. Så de är väldigt bra. Men nackdelen med såna här, det är dock att de är oftast ganska lätta och de går inte att kasta jättelångt. Så de är oftast bättre om man ska släpa dem efter båten. Det tredje betet är egentligen att få olika former av jiggar, alltså gummifiskar som man trär på en krok på och sen kastar. De här är bra för att de går att fiska på ganska djupt vatten och de går att fiska av olika skikt också väldigt lätt. Och dessutom fastnar de inte så lätt i botten. Nackdelen är dock att det är ganska svårt att kroka fisken på de här om man bara har en krok på. Så att man kan få kolla in lite hur man monterar dem för att det ska bli så bra som möjligt. Sista draget är egentligen spinnare. Och spinnare som ser, de ser inte så ut så mycket som en fisk, de är inte alls identiska. Men de har en sked som snurrar i vattnet så här, vilket gör att det skapar ett tryck som fiskarna gillar och gärna attackerar då, eller gillar. Så det skapar ett tryck i vattnet som gör att fiskarna lockas till spinnarna. Och de här är också väldigt bra. Så det finns flera beten till det här. Men det tycker inte jag ska babbla så mycket mer. Nu kör vi igång. Ett bra tips är att kasta av landremsorna först. För där gäddan håller oftast till nära land. Det brukar vara bra att variera spinnhastigheten. När det är lite kallare i vattnet, då kan det vara lönt att... Eller då kan det vara bra att kan veva ganska fort faktiskt. Man behöver inte veva jättelångsamt då när det är så här. Nu är det väldigt gynnsam temperatur. För det är inte för varmt och det är inte helt iskallt heller. Utan det är liksom medelvarmt. Och det brukar vara väldigt bra. Har en litet drag på. Det här brukar vara bra. Ibland kan det också vara bra att göra spinnstopp. Jag brukar det, för ibland så... Det brukar vara bra att göra så här vevstopp emellanåt så här. Men man får också vara beredd på att det kan hugga då, så man inte sitter och sover. För att det kan smälla på det. Oftast gör det också när man har spinnstopp i med ett avvikande beteende så från dragets gång. Ja, i den här viken så brukar jag ha en del, jag har haft en del gäddor som jag har fångat. Inga jättestora, men den här viken är liksom urgröpt. Så den är ganska djup och sen så blir det grunt väldigt snabbt här in vid land. Så det brukar vara väldigt bra. Fiska ganska nära land brukar vara bra. Jag tycker det är mycket bättre. Det går ju att fiska ute på det djupa också. Och det är inte fel det heller. Men då får man oftast då nöta mycket längre innan man får fisk. Och här in vid land så behöver man också inte fiska så himla länge. Om man vet man vart gäddorna står så brukar det faktiskt gå ganska snabbt innan tills det hugger. Men det är lite olika. Nu kommer en gädda här och tog. Äntligen. Här är den. Den här är ifrån. Okej, den är inte så stor, men... Nu kommer den här. Oj, oj, oj. Ho, ho. Nu har vi en. Äntligen.
Den kommer. Jag såg när den kom i vattnet och högg. Den kom precis efter här nere. För jag slängde in draget här i vassen. Och så kom han. Nu kommer det här som på beställning. För den lossnade i hoven. En bra grej när man tar gäddan är att använda sig av det här gälgreppet. Som innebär att man tar den så. Under gälarna. Man håller gäddan lite så här. Det kan vara bra att man håller den lite så här i vattnet. Så man låter den få kraft till att simma tillbaka. Så. Oh, hej då. Där stack han. Bra. Nu har solen dragit sig undan lite och det brukar vara bättre för gädda. För att när jag startade tidigare idag så var det ganska mycket sol. Men nu har solen dragit sig undan och det gör att gäddan är lite mindre skygg här. Så att vi ska in här i en liten vasstunga här där jag ska kasta av, tänkte jag. Och här vet jag att det brukar gå gädda. Det som fördelen är här är att det är ett ganska stort område så att det finns en del att kasta av. Och jag vet att det trycks upp ganska mycket småfisk här. Vasstungan är ju då också ett väldigt bra skydd för gäddan att då trycka i medan de söker efter mat. Så att jag tror att den här vasstungan är bra och det är ganska stort område att kasta av. Så man har lite att göra och chansen är ganska stora för att få någonting här i alla fall. Jajamän, då smalde den på en gädda. Jag tror den här kan vara lite finare än den förra. Jag vet inte exakt hur stor den är. Den har stångats lite. Okej, Jora, den här är hyfsad alltså. Oj. Ja, den här är hyfsad. Jag tror den här är ganska fin. Se om man gör en till rusning. Jag fick igång kameran så sent så jag tänkte att han stångas lite ner här. Men jag tror han sitter bra så att... Och jag har ganska snäll broms också. Jag kan dra åt den lite. Ja, den här är fin. Riktigt fin. Men då tar vi den här då. Och se. Jag får inte in den i håven den här. Så. Oj. Ja, den här var lite finare än den förra. Ja, den här gäddan som small på, den vägde mellan 2-3 kilo och den tog på det här draget, vilket är ett atomdrag. Är 25 gram, som brukar vara väldigt bra och det är inte första gången jag får fisk på det här så att det förvånar mig inte direkt. Det blev en till gädda där på slutet som var ganska fin. Jag tror att den vägde 2-3 kilo eller något. Och den var väldigt fin faktiskt. Jag brukar inte få sådana stora gäddor i den här sjön. Men ibland så smäller de på. Och det är ju roligt. Men jag hoppas att jag tyckte den här filmen var rolig. Och jag vill slutligen avsluta med några tips. För att sammanfatta den här filmen i en näve. Och det är att fiska nära land. Det brukar alltid vara bra. Man kan fiska på djupt vatten och vid grynor också. Men jag tycker att de flesta fiskarna står nära land. Och sen så är det andra tipset att göra olika former av vevrörelser när ni vevar. Gör spinnstopp, veva snabbare, veva långsammare, ändra spinnhastighet och liknande. Och nummer 3, använd inte för stora beten. För att de flesta gäddorna de gillar sina små beten. Jag tycker också att man får mycket mer på det i och med att man sorterar inte ut mindre fisk. Utan man kan få de flesta fiskar på det. Så att det är väldigt bra. Men med det sagt så var det nog allt jag hade att säga. Och för all del, ge er ut och testa nu. Det är inte så svårt. Man kommer få fisk om man bara nöter på lite och har lite tålamod. Så ses vi där. Tack för att ni har kollat. Ha det bra. Hej då.